Det här får nog bli sista filmsnutt. Jag orkar inte nog fler. Det blir samma lika hela tiden och det är öringar på över kilot, 1,5. Det är helt sjukt. Det är knappt jag tror att det är sant själv. Det är helt åt helsike bra. Han är på 1,5 alltså. Det är jävla sjukt alltså. Nej, men den här är stor alltså. Fan, den skimrar så fint i solljuset. Det här är som en film. En överdrivet bra öringfiskefilm. Det är fan så fint. Oj, oj, oj.